Från början, för jag visste inte så här, kommer Kadiato kunna steg för steg blomma ut? Och nu steg för steg har vi sett hur du tar för dig mer och vågar mer. Och jag vet att du kan ännu mer. Men det här var jättehärligt och snyggt att se. Ja, Kadiato, jag var livrädd när du skulle göra den här låten. För det är någon slags Katy Perry-aktig Jesse J-låt. Och då känner jag så här att det är för tidigt. Har det varit din personliga tränare och sagt, inte ännu, det är för tidigt att utmana. Men jag blir imponerad, vad fan, vad bra gjort där. Ja, vad säger Anders? Jag vill höra vad Anders säger. Vad säger du? Jag är bara så jäkla impad, men jag har ju varit lite av din fan hela vägen från början. Och jag tycker att du tar de här fina små stegen till att bara bli självsäkrare, men på ett så fruktansvärt ödmjukt och bra sätt. Så det är liksom alltså det här, jättebra. Jag skulle vilja säga, det här är en underbar Astungesaga. Att se dig med kämpa med självförtroende som många ungdomar gör. Och vet du vad jag kom på? Du är ju bara 17! My God! Nej, fy 17, det är sant.